Ah. Ah, nej, de måste öppna fem, tror jag. Tror jag. Röd varning. Fem poäng till block. Men huvud och extra. Och det var fler pauser. Ja, ungefär. Detta gäller mark nummer 325. What the fuck? Red one. Extra poäng till... Två poäng till rött. Extra poäng till chili. Jag ser inte, ser du? Jag har ingen fjärrkontroll. Men kanske finns knapp på tvn och bara höja och sänka ljud eller någonting. Sure.